Någonting som jag stöter på, det är många nybörjare som är väldigt osäkra när de ska köpa och sälja aktier. Innan du köper dina första aktier så kan det vara bra att du känner till lite vanliga misstag som många andra gör, bland annat jag. Det här är 5 stycken vanliga misstag som nybörjare gör när man köper aktier för första gången. Hejsan, mitt namn är Marcus Lindblad och det är jag som driver sparcash.se. Du är förmodligen nybörjare och vill komma igång och köpa och sälja aktier. Jag vill inte att du ska göra samma snedsteg som många andra faktiskt gör. Jag lyssnar på en podcast som heter Avanza-podden. Väldigt bra podcast. De har en Facebookgrupp. Där ställde jag frågan vad de vanliga misstagen är när de köper aktier. Är det så att du vill läsa fler tips så länkar jag till den här tråden här nedanför. Jag har också gjort ett inlägg om den på Sparcash som du kan läsa. Så frågan jag ställde var: vad är de största misstagen som du gjorde när du började investera? Nummer 1. Att ha fel courtageklass och att man går back redan vid ett köp. När du köper aktier så finns det något som heter courtage. Och det är alltså avgiften för när du köper en aktie. En köpavgift. Courtage betalar du även när du säljer en aktie, alltså en säljavgift. När du registrerar dig på till exempel Avanza eller Nordnet, då får du välja vilken courtageklass som du vill ligga i. Det första vanligaste misstaget som nybörjare gör är att de väljer fel sån här courtageklass. Så att när de köper aktier för första gången så tänker de inte på att det kostar en summa. Att det är en köpavgift. Och den här köpavgiften kanske blir så pass stor att den äter upp en väldigt stor del av din investering. Så låt säga att du investerar 1000 kronor. Ja, då kanske det är lite dumt att du har en courtageklass där en köpavgift står för 30 kronor utav de här 1000 kronorna i investering. När du är ny kund så har du oftast upp till 50 000 kronor på Avanza och upp till 80 000 kronor på Nordnet att köpa aktier för kostnadsfritt. Så courtageklassen är viktig. Se till att du har rätt courtageklass innan du köper och säljer aktier. Misstag nummer 2. Det är att köpa förhoppningsbolag, alltså till exempel läkemedelsföretag och cancerforskning och annat som gör nyemission efter nyemission. Vad det betyder är alltså många utav de här företagen som man får reda på i aktiegrupper på Facebook och annat som man får tips om. Det är ofta ganska hypade företag, de kanske inte ens går med vinst. Passa dig för dem, för det är lätt att man bränner sig där. Man tror helt enkelt att de ska göra en helt magiskt rik eller annat. Akta dig lite för dem, vänta lite tills du har fått lite mer kött på benen med att köpa aktier innan du går in i dem. Om det är så nu att du väljer att köpa ett forskningsbolag eller annat, gå in med en väldigt liten summa som du har råd att förlora. För det kan lätt vara så att du bränner dig på dem. Punkt nummer 3. Handla med hävstång på tok för tidigt innan man förstår hur det funkar. Det här har jag gjort och det är så som jag förlorade 2 stycken månadslöner i väldigt ung ålder. När jag var 19 år gammal så gjorde jag detta och det var ju precis efter att man hade tagit studenten. Så svider det ganska hårt att förlora 2 månadslöner på att hålla på och trada och leka att man är någon slags guru. Att handla med hävstång innebär ju att man handlar med lånade pengar. Låt säga att du köper en hävstångsprodukt, exempelvis Bull OMX gånger 15. Bull är när man tror på uppgång, Bear när man tror på nedgång. Låt säga nu att du köper en Bull OMX gånger 15. Då tror du att OMX ska gå upp och är det så att OMX går upp 1%, ja men då tjänar du 15% istället. Men om det är så att det du investerar i istället går ner 1%, ja men då kommer din position gå ner 15%. Så det är en hävstång, alltså det blir en större effekt uppåt eller neråt. Så det är en stor varningsfinger för det. Ett misstag till som Andreas Hansson har tipsat om, och det är att inte ha tålamod att behålla de bra bolagen man faktiskt lyckats att köpa. Och det här är någonting som jag känner igen mig väldigt mycket. Alltså när du har köpt en aktie och det går bra, våga behålla det då. Var inte så att ifall det går ner lite att du vill ta hem vinsten, för att tänk på lång sikt. Hur länge vill du äga den här aktien? Hur länge vill du investera de här pengarna? Och det här är en viktig läxa som väldigt många nybörjare åker på. Att de tar hem vinsten på tok för tidigt och inte har tålamod att åka med tåget. Är det så att du känner att shit, ja, men jag tror att jag vill sälja och ta hem lite vinst. Ja, men
fundera på om du kanske ska sälja hälften av din investering eller att bara sälja din investering och sen så har du kvar avkastningen i aktierna. Ännu ett misstag, och det är att leka med pengar man behöver eller tänker använda inom kort, så att man inte tänker långsiktigt. Låt säga att det är pengar som du behöver inom kort tid och du vill snabbt bara öka värdet på dem för att du vill kanske, låt säga att du behöver köpa en bil inom någon månad. Du kanske tror då att du kan få de här pengarna att snabbt öka i värde genom att investera dem i aktier eller annat. Men du ska passa dig för det, för att det är lätt att man bränner sig, det är lätt att man förlorar de pengarna när man håller på med den här typen av handel. Försök inte att få dina pengar att växa otroligt snabbt, för att visst, det går snabbt i aktier och det är just det som är faran, att du kan förlora otroligt mycket pengar på en kort tid genom att tro om att du kan spekulera åt rätt håll. Så håll dig undan det. Så ganska många av de här misstagen känner jag också igen mig igenom. Jag vill att du läser igenom dem noggrant om det är så att du är ny på det här med aktiet. Ta det lite försiktigt. Var inte rädd för att våga investera, men var också lite försiktig med hur mycket du investerar. Det är viktigt att du inte heller går och drar och skjuter upp att investera, utan ha en liten summa som du investerar varje månad och fortsätt lära dig mer. Är det så att du känner att du är inte riktigt den här aktiva investeraren, men välj då kanske fonder istället för att investera i aktier. Det här var ett par vanliga nybörjarmisstag som de flesta har gjort. Så tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Det gläder mig att du har kommit så här långt. Och ge gärna en tumme upp ifall det är så att du gillar den här typen av video. Ge gärna en tumme ner ifall det är så att du inte gillar det. Och ge gärna kritik, för det välkomnar jag. För att jag vill lära mig och bli bättre på det här. Lycka till med dina investeringar och så hoppas jag att vi ses i nästa video.